poängkung förra säsongen i laget och högt upp i SHLs poängliga. Blir lite annan press att gå in denna säsongen. Trivs du med det? Ja, det skulle jag säga att jag gör. Jag blir väl bättre varje dag. Jag sätter mål innan säsongen förra året. Så gick det bra och i år har jag nya mål, och, alltså personligen, och de vill uppnå. Så jag tror att största pressen sätter jag nog själv på mig själv och ingen annan. Vad är det för mål du har satt upp då? Det är mellan mig och... Ja, det är mitt och ha mig i huvudet. Det ska jag inte gå ut med. Men det är, alla spelare tror jag har egna mål innan säsongen. Och jag hoppas att man kan uppnå dem. Så det jobbar jag på. Vad har du fokuserat på i sommar? Bli bättre fysiskt på de grejerna som Freddy har sagt. Och som jag också har känt att jag hade behövt förbättra. Det har blivit bättre och Freddy har hjälpt mig jättemycket. Så det var en bra sommar. Hur mycket har du varit här i Malmö under sommaren? Jag var här direkt efter VM. 5 dagar efter kom jag. Och så var jag här fram till alla vi fick ledigt i juli. Så jag tror jag lite mer en månad kanske efter VM då. Ja, men ärligt. Hur är det? Det är inte så vanligt att man är import och är på plats så att säga. Men ni är ju en tajt grupp och ja. Ni tränar mycket tillsammans. Ja, det är ju. Och sen trivs jag här på sommaren också. Jag trivs att träna med Freddy. Min tjej jobbar här, så det är många bitar som gör att man vill och ska vara här. Så det är kul, och jag tror att det är viktigt för alla nya också som har kommit in att alla är ihop under sommaren en-två månader. Och då behöver man inte lära känna varandra på samma sätt när man går på is, utan då vet alla och då är man redan en tight grupp från första isträningen. Den ständiga frågan, ska du spela center eller ytterforward då? Jag vet inte, Pete kommer väl snart och får fråga han, jag vet inte. Ja, hittills har jag spelat center. Behöver du mig som ytterforward så spelar jag ytterforward. Det är Pete som bestämmer det, så jag gör det han säger. Gör det någon skillnad på produktionen, tror du spelar center eller ytterforward? Jag skulle säga att du kanske har lite mer i egna händer om du är center, för du är lite mer aktiv i spelet kanske, tror jag. Jag vet inte, så gillar jag att spela center i alla fall, att jag försöker få så mycket puck som möjligt. Så kanske, men det vet jag inte. Det är svårt att svara på, jag vet inte. Det beror nog på vem som är center då, eller om du är center, vilka ytterforwards då, eller hur bra du spelar. Alltså, det är jättesvårt att svara på. Vad tror du om laget? Har inte hänt så mycket. Ni är nästintill samma gäng. Ja, jag vet inte om jag håller med det där. Vi har ändå sex eller... Jag tror det är sex nya, men om man tittar på hur det generellt brukar se ut i ett lag så är det ju nästan 10 byten som sker nästan varje år. Ja, jag förstår vad du menar. Ja, nej, men jag tycker att alla sitter jätteduktiga ut som har kommit in. Olas Mattsson, båda Jensen, Meijer, alltså alla har verkligen tyckt att jag sitter jättebra ut. Så, och sen alla som var här förra året vet vi ju. Så jag tror att vi har tagit ett... I alla fall på pappret ett ytterligare kliv, och så ska vi försöka ta det på isen också. Ta ett steg framåt. Ja, ni blev sexa förra året. Är det högre upp i tabellen som gäller? Det är naturligtvis tajt om platserna. Ja, det är tajt om platserna, men jag tror att så länge vi gör ett bra slutspel och vinner sista matchen av säsongen så är det skitsamma vad vi kommer. Men det är klart man vill vara topp 6. Och desto högre man är upp, desto bättre blir det ju i ett slutspel. Då har man ju hemmafördel och grejer. Men som sagt, vi vill ta ytterligare ett steg, som vi alltid har sagt. Och förhoppningsvis står man bucklan i handen.